för de som är på jakt efter ett litet men kraftfullt gamingsystem exempelvis, så har Cooler Master presenterat ett ganska trevligt chassi. Vi har ju testat deras Cooler Master Elite 120 tidigare. Nu har man lanserat uppföljaren Elite 130 eller 130. Och det här chassit är i stora drag väldigt likt sin föregångare, men man har utökat längden någon centimeter eller någonting och lyckats då få in större plats för grafikkort. Man har lyckats få in stöd för en 120 mm radiator i fronten och även då sett över just frontpanelen, när man har lagt in en mesh istället för en aluminiumpanel för att få bättre luftflöde in i lådan. Och det kanske man hävdar att det inte ska göra någon större skillnad på ljudnivån, men troligtvis så påverkar det till viss del. Samtidigt så menar man att den här modellen är mer fokus på prestanda. De som vill få in mycket prestanda i sin maskin, trots allt hålla ett litet format. Man har också utökat möjligheterna för lagring. Man har plats för 3 stycken SSD-enheter. Vi ser 2 här uppe. Och sen finns det även plats för 3 vanliga mekaniska hårddiskar. Bland annat en här nere i botten och sen då på sidopanelen på andra sidan av chassit. Som ni ser så finns det även plats för fullstort ATX-nätdel. Du kan ju tyvärr inte trycka in hur stora nätdelar som helst, men det ska inte vara något problem med traditionella ATX-nätdelar. Det som är absolut bästa med det här chassit ändå är ju prislappen, precis som Elite 120. Runt $50 ligger riktpriset på oss, alltså 450 kronor i butik, och det är ju faktiskt väldigt svårslaget i den här storleksklassen. Så att ett Minitex-chassi för den som vill ha bra prestanda i ett litet format för en liten peng, kan ju det här Elite 130 vara värt att kika på.